Jag känner mig gammal. Ja. Sorry, Ita. Det är bra. Okej, du förstår. Bra. Jaha, vad ska jag fråga er då? Om jag stänger in mikrofonen, säger ni någonting då? Nej. Ja, jag börjar med Robin då. Hur kändes det? Sådär. Sådär? Jaha, vad då? Ja, det kunde vara som att göra det. Ja. Men gjort är gjort. Så får vi se vad det blir. Känner sig för er då? Nej.